Vi skriver hela tiden. A upphöjt till 2 är därmed 2ab är därmed b upphöjt till 2 är lika med a är därmed b parentes i kvadrat. A upphöjt till 2 minus 2ab plus b upphöjt till 2 är det a minus b i parentes i kvadrat. Okej? Så vårt a här, det här är ju 2x parentes i kvadrat. Så vi har ju vårt a nu, skriver här, a är 2x. Bra. Här är det ju 1 upphöjt till 2. Så vårt b är lika med 1. Det räcker egentligen där. Men bara att vara säker så kan ni göra också 2. Multiplicera med 2x. Så ser ni där. Multiplicera med 1 naturligtvis. Det är också 2x. Av 4x. Så länge ni hittar den där 2an där. Så hittar ni b och a. Så funkar väldigt, väldigt bra. Så har vi a där nu då. Så har vi a. Som är 2x. B som är 1. Upphöjt till 2. Okej. Här är ju 3a. I kvadrat. Och här är ju, den här är ju 2b parentes i kvadrat. Så får vi 4b upphöjt till 2. Och det räcker där redan. Men om ni vill vara säkert, det här är ju 2 multiplicerar med 3a multiplicerar med 2b. Det är ju också 12. Och så här är vårt b. A är ju 3a, b är ju 2b. Så det är vårt a, det är vårt b. Så, det är ju b där nu då, så har vi 3a, subtraherar med 2b i parentes, i kvadrat. Subtraherar, därför det här minus där.